Hej, Heidi Andersson heter jag. Jag har två starka stora intressen. Armbrytning och hållbarhetsfrågor. Och så har det varit sedan väldigt små bedrövliga barns armar. Hållbarhet för mig, det är lika självklart som att vi människor behöver rent vatten och ren luft för att överleva. Att inte tycka att det är viktigt, ja det förstår jag inte. Ja, men vad spelar det då för roll om jag gör någonting? Lilla, lilla jag i lilla, lilla Sverige. Jo, det spelar roll. För om alla i världen skulle leva som vi svenskar gör, då skulle det behövas 4,2 jordklot. Så det krävs att vi kavlar upp ärmarna. Vi som har möjlighet att göra det. Vi kan kavla upp ärmarna. Greppa motståndet. Jag tycker armbrytningen är en fantastisk symbol för handlingskraft. Vi kan bryta mönster. Tillsammans kan man förändra världen.